3289 eller 3293. Okej. Vad säger den? Ikonen är sträckan. AB är lika med roten ur 3, som ni ser där i figuren. Bestäm höjd och basradie så att volymen blir så stor som möjligt. Ska vi se. Till exempel, vi har bas, ser vi att radien är x, höjden är h, ser vi. Okej. Men innan dess så kanske jag, därför att jag har kopierat hit. Jag ska visa två olika sätt att bestämma volym på den. Vi har volym är lika med basen, arean av basytan, multiplicerar med h, dividerar med 3. Det är den som vi ska titta. Så om Pythagoras sats nu då har vi x upphöjt till 2, och därmed h upphöjt till 2 är lika med roten ur 3 upphöjt till 2. Så har vi, om vi sätter i båda led med x upphöjt till 2, så har vi h upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 3 sätter jag med x upphöjt till 2. Då så. Okej. Eller, vi gör tvärtom. Det här är x och det här är radien. Så har vi Pythagoras sats, x upphöjt till 2. Därmed radien upphöjt till 2 är lika med roten ur 3 i kvadrat också. Så har vi, om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2, så har vi radien upphöjt till 2 är lika med 3 subtraherat med x upphöjt till 2. Och vår volym är lika med radien upphöjt till 2 subtraherat med pi multiplicerat med höjd dividerat med 3. Om ni tittar på den här nu då, jag gav två alternativ. Om vi använder det första alternativet så har vi volym är lika med, radien är x, här är radien, så har vi x upphöjt till 2, så multiplicerar med pi, multiplicerar med höjden egentligen är roten ur 3, så det är med x upphöjt till 2. Roten ur x, den är 3, så det är med x upphöjt till 2. Det var den. Eller, vi kan använda den här. Så har vi är lika med radien upphöjt till 2. Vår radien upphöjt till 2 är den här. Så har vi 3 subtraherat med x upphöjt till 2. Multiplicerar med pi. Multiplicerar med höjden som är x. Dividerat med 3. Jag glömde också här att det dividerar med 3. Vad tror ni vilken av dem som är lättare? Båda kan man lösa. Men här, som ni ser här, ni har multiplikation. Ni har x där, multiplicerar med någon x här. Då har ni lärt er en. Då har ni inte lärt er en att göra derivatan av multiplikation. Det är lite svårare att göra den här utan miniräknare då. Men om ni vill göra den som ni har lärt er, då är det lättare att använda den här. Okej, så vi prim nu, så har vi dividerat med 3 bara där. Har vi inte vi prim än, vi fortfarande. Volym fortfarande. Om vi multiplicerar in den här, så har vi pi multiplicerat med 3x dividerat med x upphöjt till 3. Sådär. Okej, så har vi prim nu är lika med pi dividerat med 3. Så har vi 3 subtraherat med 3x upphöjt till 2. Faktorisar vi in 3. Dividerar med 3 där. Så har vi 1 subtraherat med x upphöjt till 2. Då har vi prim är lika med pi multiplicerat med 1 subtraherat med x upphöjt till 2.
då har vi, om vi tar det vi, prim är lika med 0, så har vi pi multiplicerar 1 subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 0. Dividerar vi med pi. Så har vi 1 subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 0. Adderar vi båda led med x upphöjt till 2. Så har vi x är lika med x upphöjt till 2 är lika med 1. Så tar vi roten ur. Så har vi x är lika med 1. Vi är bara intresserade på positiv värde. Det vill säga vår radian eller vår höjden är 1. Jag tar en annan penna. Det var fel penna. Och radian är radian, om vi tar roten ur till båda här nu, så har vi radian eller roten ur av 3 minus 1 är roten ur 2. Så radian är roten ur 2. Ska vi se om det funkar här också. Ja, det måste vara. Roten ur där också. Om vi skulle ha fått roten ur 2, om vi har använt den här då. Den här. Om vi har använt den här. Men vi har inte använt den, så vi fortsätter med den här istället. Okej? Okay? Så om vi testar nu. Jag går upp här lite här uppe. Jag har inte plats nu. Så har jag x. Och sen vi prim där. Så har vi 1 där och sen 0. Vi ska testa vi prim av till exempel 0. Vi ska använda vi prim här. Den här som vi ska använda. Så. Så har vi, när den här är 0, så den här är 0, så har vi bara positiv. Så det är större än 0. Om vi har till exempel 2, vi prim av 2. Så har vi, den här blir 4, den här som jag påpekar här nu. Och då har jag 1 subtraherar med 4 blir det negativ, så det är minus där. Så det betyder att det blir så. Så det är max här. Så, höjden måste vara 1 och sen radien måste vara roten ur 2. För att den ska ge maximi. Vill man veta den så lägger ni den i den här. Lägger ni x-värde på den här formen. Så att få veta hur stor blir volym på den här konen.